Ja, alltså jag har ökat på. Jag började spela golf säsongen mitt i sommaren i juli 2020 och var helt oduglig, skulle man kunna säga. Alltså det var ju som de flesta nybörjare, slice rejält, alltså hade verkligen inte, trots att jag spelade hockey så det var länge sedan, så klubban kom utifrån och in tyvärr, så att längden på slagen var ju, det var inte så långt. Min driver när, ja, 150-160 meter gick drivern, carry ungefär, och väldigt ofta så dessutom väldigt mycket höger, i och med att jag spelar åt höger. Men så kom jag i kontakt med, hittade Marcus Edblads YouTube-kanal, Marcus Edblad Golf, och jag insåg ganska snart att det här passar mig. Hans filosofi i hur man ska slå till bollen. Mycket release med, alltså mycket nersving, vrida upp, stå kvar bakom bollen och dänga till den ordentligt. Releasa, pusha ordentligt med den bakre handen. Precis som man skjuter slagskott i hockeyn. Det funkar, men det har ju tagit ett tag att få till det. Men jag har ökat min carry med driven med 100 meter på en säsong. Idag kan jag slå en drive som carrar cirka 250. Min bästa någonsin var någonstans runt 260-270 sträcket. Medvind, absolut, men den var lång. Träffade riktigt fint. Men jag skulle säga att jag snittar nog 220-225 med driven. Det är nog snittet. Och som sagt, ibland naturligtvis blir träffen dålig, så det går mycket kortare. Men nej, det är helt förtjänst. Alltså Marcus instruktioner, följer man dem så ökar man sin carry. Man kommer att slå till bollen väldigt mycket bättre när man förstår vad han lär ut. Så att, tack väldigt mycket. Plus när jag ska slå med driven framförallt, och som är den som jag har tränat allra mest med enligt hans instruktioner. Det är ju coolast att slå långt och slå med driven. Så jag peggar ju högt också, precis som herr Edblad gör. Jag kör med 4 tums peggar, 10,1 mm. Och ja, så att jag verkligen kan slå upp på bollen. Och det är nyckel till att, med ganska liten ansträngning, alltså behöver inte rotera något särskilt, utan det är armarna, handlederna som dänger till bollen mer eller mindre. Och naturligtvis en viktförflyttning bak, fram. Men inte så jäkla mycket rotation, utan det är mest för att få upp klubban rakt upp i nersvingen. Ja, slaget ska träffa bollen. Så att råder er, kolla in Marcus kanal ifall ni har problem med slice, slår kort, inte vet vad som är fel. Där kommer ni förmodligen att finna en massa svar. Ja, imorgon ska jag tävla. Jag hoppas att det funkar. Det såg jävligt bra ut nu på rangen. Så att, ja, vi hörs. Det jag vill göra när jag slår driven, det är ju, alltså jag roterar inte så vansinnigt mycket, så jag lyssnar på en kille som heter Marcus Edblad, som har en jävligt bra YouTube-kanal. Jag tror han är pro på Norrova golfklubb i Uppland. Han har ju varit Sverigeetta i long driving till exempel, och han kör ju, det är armar och hand. Trycka bakre handen. Alltså, vrida upp på mycket nersving och skjuta på. Och det är det jag verkligen försöker göra. Verkligen komma rejält inifrån här. Nära med armen och skjuta på med bakre handen. För jag är inte så jäkla snabb. Alltså, jag är stel i kroppen, så jag kan absolut inte svinga. Svinga som, vad ska man säga, som proffsen. Det funkar inte. Det blir, jag får inte till någon bollträff alls. Och det säger väl den här Marcus också, att han kan inte svinga så. Hans sving finns inte på toren. Men den passar mig förbannat bra. Jag slog inte ens 200 meter förra säsongen när jag började spela golf.
Och jag slajsade som fan, ska tilläckas. Utan jag slog typ 160 meter i snitt kanske med driven och så lite rull på där. Kanske kom ut 180-190 i bästa fall. Idag är ju en skitdrive, det är 170-180 meter. Då har jag blivit en dyngträff. Mina bra träffar, de karrar 240 meter, 250. Och snittet är nog 220 i alla fall. När den funkar. Vi får se om det funkar eller då. Lite kortare än jag hade tänkt. Den slog upp väldigt bra på bollen, men den gick lätt bra. Här var det ungefär 10 meter utanför stenen. Så det blev en typ 220 meter carry på den. Det hade varit plant alltså. Det är ju en väldigt brant backe. Det duger. Jag är nöjd. Way down in the chilly night, and you pray for the moon to bring your life. Put a minute about to go that night, for he reached the town, town, oh, town, oh, he'd many a mile go that night, for he reached the town. He ran till he came to the forest, wind and the ducks and the geese were kept their eggs. Said a couple of years ago, grease my chin before I leave this town, oh, town, oh. Jävel. Det finns liksom inget alternativ. Hålla på och mesa med driven. Det funkar inte. Nej för fan. Nu jävlar ska syrran och farsan få stryk ute på slaggolfstävlingen på lördag imorgon. Fan, det börjar regna också. Och extremväder. Max till påsk på oss.